Det är ju min dag idag. Ja, men alltså... Nej, jag kör många låtar. Okej, tänkte jag. Så då gör jag det. Relativt Norrbotten tänkte jag spela nu. Jag har sagt det förut, men den heter ju Relativt Norrbotten. Inte så mycket för att det är så här relativt Norrbotten och resten av Sverige eller Västerbotten, utan för att det är specifikt Luleå. Specifikt Luleå. Sen kan väl, just här kan man väl kanske applicera, det är ganska likt. Vi är mindre och sämre på nästan allt, men ja, det är ju så. Det är ju, och nu, då är ni ändå sjukt dåliga. Alltså. Men vi har det vi har. Och vi stannar. Genom glitorna i gasbindan.